Jag vet. Genidraget. Vi hoppar ner, du vet, där utifrån. Hoppar ner till andra våningen. Kommer in i det där rummet, du vet. Jag har inte testat det på ett tag. Okej, men om du är redo att kolla där nere. Fuck. Vi kommer inte ens bort. Okej, när jag säger till så går du också ner. Ska se om det är okej. Jag vet inte ens vart man skulle stå. Om jag ramlar ner och biter benen så är det kört. Jag ramlar ner. Fuck. Nej, jag är rädd. Men jag har brutit ben nu. Han sköt. Jag tror han visste att jag gick ner. Eller jag ska hoppa ner där. För han sköt så fort jag hoppade ner. Men jag tar och healar mig på första våningen här inne. Det hoppet är omöjligt. Vem är det som skjuter? Okej. Vi gör så här. Jag går runt. Den långa vägen. Men jag tänker att jag springer runt. Långt runt här. Så att de inte hör mig. Okej. Jag går fram nu. Går upp nu. Det här. Jag skjuter på dem. Jag fick någon skott på han till vänster. Jag fick bra skott på dem. Jag fick fram nu. Oh, han där. Okej, vi fick dem. Ah. Fuck me, man. Det lät som att det var över oss. Han står ju där. Har du bättre vapen för det här? Det är bara skjutan i huvudet, men... Han faller ner! Min loot! Nej! Jävla loot drop! Ja, vänta. Är vi fortfarande där? Jag var inte. Vem ser... Ska vi döda dem? Är det du som har skönt? Döda den andra killen. Skjut dem! Olof! Han är inne! Olof! Åh nej. Jonas, mitt vapen gömmer.